What is up, Power Gamer? Okej, Viktor Hojba. Hallå, Joakim Sjöberg. Hallå, hallå, hallå. Vi befinner oss just nu i Shadowrun Boston Lockdown. Vi sitter här med våra alter egon. Jag är den eminente krigaren Motherfucker. Och Jag är Wargarble. Wargarble, som vi ser, vi springer runt här, vi är väldigt glada. Vi befinner oss i hubbvärlden för Shadowrun Boston Lockdown alltså. Shadowrun är ju en ganska gammal och anrik sak, får man väl säga. Brädspel nämnde du för mig förut. Ja, jag för mig det började som ett brädspel på 80-90-talet. Mm. Och har ju varit, om man pratar steampunk, en väldigt liksom stor del av steampunk-genren. En stor inspirationskälla för många kommande projekt. Men till min vetskap så här, är här det första Shadowrun-spelet som är ett turbaserat strategi, liksom RPG-lir. Mm. Så vitt jag känner till. Det här är ett nytt spel, det släpps den 28 april. Och är, precis som jag sa där, ett turbaserat spel i stil med, ja, XCOM Enemy Unknown skulle man kunna säga. Precis. Där man spelet börjar med att du skapar din egen karaktär, precis som vi har gjort där, och ger sig in i en story i den här Shadowrun-universumet. Och ger sig ut på uppdrag och ska försöka få en rise to fame and glory, såklart. Och en Shadowrunner är ju en liksom, det är ju ett yrke i den här världen. Det är ju liksom, ja, mercenaries, guns for hire. Folk som ger sig ut på uppdrag i form av, ja, spionage och industrisabotage och livvakter och lönnmördare och allt möjligt vad de kan tänkas hitta på. Åh, gud vad jag röker den här cigaren. Nom, nom, nom. Det är dåligt att röka, barn. Gör inte det. Vi tänkte spela lite för er här. Det är ett co-op-spel. Det går alldeles utmärkt att spela co-op och det är väldigt roligt att spela som co-op. Så vi kanske ska ge oss ut på ett uppdrag eller två här. Absolut. Ska jag ta ett? Ja, jag kanske ska utrusta mig lite först här bara. Okej. Jag har ju lite pengar att spendera. Ska du köpa kläder? Rustning, tänkte jag. Oh, just det. Used ceramic plating. 1 och 7. Sånt tar vi. Sen så hade jag tänkt köpa lite sekundära vapen här också. Ett par. Är du hos Lady Luck nu? Ja. Okej. Okay. Tänkte köpa, jag står här inne i en ork. Och en annan person. Clipping är någonting vackert. Granater gillar jag. Don't mind if I take 2. Och så ska vi se om vi kan utrusta oss med det här. Vi spelar ju på PC, ska säga. Det här är ett spel som släpps via Steam. Ja. Praktiskt nog. Granater och grejer är utrustad med. Ja, är du redo? Ja, vänta, jag ska bara ta min armor. Armor. Armur. Hur gör jag det? Nu så, just. Ah, okej. Okay. Equip. Precis innan vi satt oss ner för att spela in den här videon så har det skett en character wipe där de lär gjort sig redo för faktiska launchen av spelet. Han spelade lite på en annan karaktär innan det och hunnit utforska lite av spelet. Jag har haft väldigt roligt med det. Jag älskar den här typen av turbaserade strategispel. Precis som lika kul man hade med XCOM har jag haft med det här. Nästan på vissa sätt ännu roligare, just för att i XCOM så har man ju liksom de här anonyma, ganska anonyma soldaterna som man jobbar med. Här får man ju skapa sin alldeles egna hjälte, eller antihjälte, som man liksom bygger band med. Gud vad du springer runt. Ja, yeah, har du för dig? jag blir lätt uttråkad. Ja, men då så, let's waste no time. Ska vi försöka ge oss ut på ett uppdrag här? Ja. Ask for run. Vi snackar med Smedley här som är vår lilla... Ja. Uppdragsgivare skulle vi kunna kalla honom. You've seen one alley, you've seen them all. It has its charms, I tell you. Now, ready for I'm ready. Fair enough. Vad är det han säger? Det dyker inte upp någonting hos mig. Nej, här. Han pratar om uppdraget vi ska få här. Någon som har gjort honom orätt.
Och det är ett gatugäng som har ganska mycket power i det här universumet. De heter The Dragon Slayers. Och de har varit lite väl aggressiva i sin expansion, tycker Smedley. Låter jävligt cyberpunk. Ja, det är så jävla cyberpunk. Dragon Slayers. Så vi ska ta och besöka dem och skicka ett meddelande och säga att this is my turf. Cool. Så det är lite ett hitman-uppdrag åt Mr. Smedley här. Och han har ju faktiskt en monockel på sig, så att he can't be all bad. Nej, något sofistikerad får han ju vara. Ja, verkligen. I usually work alone. Trust me. Han har ett horn avhugget, va? Ja. Ena där. Han har sett sin fair share of cyberpunkism. Det är en grym värld det här, ska sägas. Ja, nu verkar det som att vi är redo att ge oss av. Då tar man ju taxin här borta, så som jag förstått det. Eller ja, jag vet att man tar taxin här borta. Det tycker jag vi gör. The hosting plane is start a mission. Victor Hoiba, if you would. Jaha, är det jag som måste hoppa in? Ja, ta oss i taxin här nu. Så, go to mission. Vad ska man göra sen? Vart ska vi? Du klickar på utropstecknet där, ser du? Så är det liksom ett sån här... När du kommer till världskartan där. Typ utropstecken. Kartan där. Start mission. Jag har inget utropstecken. Det är det konstiga. Ingenting dök upp när du tog uppdraget. Måste jag göra du det? Du kanske måste ta uppdraget också. Herregud. Ta och prata med Mr. Askoran. Ska jag... Okej, okay, jag... Och så bara... Spolar igenom allt. Okej, okay, så. Spännande, ja, man ska samköra sig här. Nu du, och så kommer du till kartan där. Och så trycker du på utropstecken. Och så hoppas man på det bästa. Och så säger man... Tjo, säger man. Så ja. Och så är vi i lobbyn. Nu är vi i lobbyn. Och här har man liksom chans att utrusta sig med eller man kan titta över sina karaktärer. Är man inte, det är ju ett tvåpersons uppdrag det här. Spelar man själv så får man välja en AI-karaktär att ladda in. Och då kan man välja från en lång lista beroende på vad man tycker att man behöver. Gärna en annan kämpe som kompletterar din egna karaktärs styrkor och svagheter såklart. För man kan utrusta sina karaktärer med alla möjliga sorters vapen och specialiseringar. Det är ju ett riktigt så här klassisk RPG utvecklingsträd där du får lägga ut poäng inom olika områden och skapa din sorts karaktär liksom. Men ja, vi har Mr. Wargarble och Motherfucker här, så att vi ger oss iväg, tror jag. Coolt. Readying up. All the gangers. The gangbangers needs to be taught a lesson. I are a guy who gon' teach you a lesson. So Gud, du ser ut som Jean-Claude Van Damme för gäng år sedan. Din karaktär. Ja, eller hur? Right? Sure. Sort of. I can't believe Smedley. Payday här är alltså en annan karaktär som jobbar åt Mr. Smedley. Ja. Okej, okay, så här har vi, nu ska vi se, vi har en snubbe här, vad är han? Precis, det finns karaktärer man kan prata med under på kartorna, samla mer information liksom. Så att det är väldigt taktiskt där. Det är inte bara springa in och hitta fiender och börja skjuta. Men som ni ser så kan jag och Victor spela våra turns samtidigt, som jag har förstått. Om man kan få lite tutorials och sådär grejer. Jag tar ducka ner bakom bilen här borta. Känns som att det kommer att vara bra ställe att vara på. Ja. Men det tycker jag är lite coolt där, att vi inte behöver vänta på varandras turns liksom. Precis, det är ju rätt skönt. Kan du styra Payday dock? Jag tror att det är... Okej, är det jag gör nu? Exakt. Yeah. För han, AI-karaktärerna, du får ju styra dem också liksom. Det är ju... Yeah. Oj du! Okej. Det är små voffsingar här. Jag kommer nog inte ha någon problem med att träffa den jäveln. Nej, jag tror dock att jag... Nej, det gör jag inte alls det. Jag tror inte du kan... Jag tänkte att jag har inget med livvapen nämligen. Vi gör så här. Jag safear lite. Om det är någonting man ska lära sig spela så att man har alltid procenten emot sig. Bara för att förklara snabbt hur det ser ut där. Procentsatsen bredvid skölden ni ser när man hovrar ovanför här. Det talar om hur stor chans jag har att träffa en fiende. 85% är chansen. Jag ser att han har 3 max hitpoints och han har 3 av 3 nu.
och han har en 10% critical chance. Men jag har 85% chans att träffa honom. Mitt vapen kommer skada 4 damage när jag träffar. Det låter bra. Pew! In the butt. Det var alla våra tre karaktärs turn och vi går över till Finas turn och precis så här spelas det. Klassiskt turbaserat upplägg men väldigt taktiskt krävande. Och väldigt utmanande. Jag har ju haft stunder jag spelar själv där jag fick råstryk på ganska, alltså uppdrag som var ganska tidigt in liksom. Så de är ju ofta väldigt utmanande spel. Vi tar peppra på den. Ja, tar du han närmast där? Eller du tar hunden? Fan. Du tänker ta hicken. Du tänker ta hicken. Ja. Jag ser om jag kan... Jag tar hunden härifrån med payday också då. Okej. Okay. Då tar jag och skjuter på honom bortom bockom. Oh, en liten killcam fick vi den nästan också. Även fast det inte blev nice. En kill. Men dynamiska kameravinklar, hörrni. Tänk vad man kan hitta på nu för tiden. Jag flyttar till motorhuven. Ja. Crap, jag måste ladda om. Jag avslösar. Ja, och det måste man vara riktigt noggrann med. Sådär, nu är de riktigt skadade båda två. Payday kanske kan plocka bort någon av dem nu. Ja, jag gör det. There we go. Och jag tar och... Jag knäpper honom här. Where I stand. Pew! Coolt. Ja. Kan du ladda om också? Inte i samma turn som jag attackerade. Nej, okay. Jag sprintar till den blåa bilen. Ja, nu verkar det vara att vi tog hand om alla som var där. Ska vi säga. Så. Kanske kan ställa mig här. Jag tar och laddar om innan jag gör något annat. Man vill sällan gå in i strid utan ett fullt mag. Men det ska sägas att ammo får man ganska enkelt slut på i det här spelet. Så man ska vara ganska försiktig med hur man väljer att skjuta bort sina mag. Man kan ju utrusta sina karaktärer med ett sekundärt vapen. Som kan vara ett sidearm, en pistol till exempel, men också med livvapen är en väldigt stor del av det. Jag har ju valt att specialisera min karaktär på att kontrollera drönare, så att jag kan ha en sidearm där jag kan åkalla en robot som hjälper oss i strid helt enkelt, men även den har ju en egen livscykel. När den blir förstörd så är den borta liksom, så att jag vill lyssna till att inte kasta in den i omöjliga situationer heller. Jag kör med, om jag kan växla tillbaka, jag kör med ett hacking tool faktiskt. Ja. Som kan markera ett mål utan att behöva ha line of sight. Ja. Och sen kan den också stanna en fiende för en runt. Mycket cool. Användbart. Jag hade också en karaktär tidigare som hade den funktionen. Och även vissa sån där hacking till exempel är ju någonting man kan använda för att manipulera sin omvärld till att öppna stängda dörrar eller såna där grejer. Mm. Mycket användbart. Så att det handlar mycket om, det är inte bara att bygga en karaktär som är rustad för strid, utan även en karaktär som kan sparka in dörrar, som vi ser här framme en punkt där en karaktär som är lite brawny kan sparka, demolish, sparka in en vägg eller sparka in en dörr som gör att man kan få nya vägar. Kanske ett sätt att undvika en strid eller att springa runt och flankera fiender från sidan. Hela tiden kan man liksom använda sätt att dra nytta av sina omgivningar. Vi ska se om jag kan ta och kalla in en liten drönare här. Renraku Intruder. Nu blir det råk av. Payday. Här till exempel då får man tips om att man kan använda Payday som har Demolish som skill, att han kan sparka ner dörren där och använda det för att avancera till en bättre position. Här är jag min Renraku Intruder som är riktigt mobil och häftig sak. Jag kan åka bort på honom hit och sen kan jag peppra ner i hycken här. Okej, okay, så får du en extra turn då? Ja, du ser uppe i listan här att det blir en helt egen unit. Ja. Som flyttar helt själv och som skjuter, attackerar och för sig helt själv. Sen är det upp till mig att hålla den vid liv så att säga. Och genom att sätta ut mer poäng inom rigging som den skillset heter, kan man heala sin drönare eller att den får nya skills och sådär. Jag tar en till jycke här tror jag. Nej, oj, du missade. 71%. Ja, jag har 90. Jag har lite bättre position än vad du har.
Vi ska se, jag ska se om jag kan använda min skill Burst jag kan ta den annars med Payday, eller ska jag springa och ta dörren? Sparka in, om du sparkar in väggen där, så ser vi om jag tar den här snubben här borta. Nej, jag missat två skott. Och där slösade jag min skill också, nu hamnar den på coolen. Ja, jag tar jycken här med min drönare. Okej. Att loota är också såklart väldigt viktigt. Man kan hitta, kartorna är fyllda med gömda skatter. Man kan loota skåp, man kan lockpicking är ännu en skill, så man kan utrusta sina karaktärer med, som gör att du kan låsa upp gömmor för att hitta nya vapen eller föremål eller andra saker som kan ge dig en edge. Och i den här världen som det här spelet utspelar sig, så är även organ harvesting är a thing. Där man kan utrusta en sån skill som gör att du kan dra nytta av fallna fienders kroppsdelar, helt enkelt. Alltså, jag är helt screwed i det här läget ju. Helt frist. Du kan inte avancera på något bra. Jag ska se om jag kan avancera med roboten här och ta ner den här snubben. Ja, gott. Ja, men då kan jag ta honom. Ja, precis. Men livvapen är ganska farliga här. Farliga om man kan tro, för man kan ju bara attackera när man står bredvid fiende. Men de är ju å andra sidan helt... de är ju träffsäkra som tusan och gör ofta väldigt mycket skada. Och när man spelar co-op, som vi gör i det här läget, också väldigt praktiskt. För att även när Victor, när du nu använder Payday för att loota, så får jag samma items. Okay, så man behöver inte känna att man på något sätt behöver liksom dela upp sina föremål egentligen. Utan det sker per automatisch. Väldigt... Kan ducka där? Okej, du tog honom. We're done. Mission accomplished. Men du förstår hur praktiskt det är att ha en sån liten robotrackare med sig. Oh ja, definitivt. Det var alla fiender det, och det var en mission success. Det gick ju tämligen smärtfritt, får man ju säga. Gott, men då är det ju bara för oss att springa till det gröna fältet. Visst. Plupp, plupp. Ja, och jag kan flytta med det. Så. Jag tror min drönare behöver inte hänga med. Jag tror att det räcker med att du... Att du... Ja, det är din tur fortfarande, eller? Ja, just det. Ja, det är drönaren. Så, exakt. Nej, men... Nej. Jag flyttar fel gubbe. Komsi, komsi! Ja, visst. Vi belönas med karma, som är alltså det skill points som vi sätter ut för att rusta våra gubbar med. Och så kan det se ut, ett typiskt mission i Shadowrun Boston Lockdown. Vad säger som att vi tar ett till snabbt, va? Ja, ja. Ja. Current karma, man kan ju då se om man kan utrusta någonting nytt. Här är då några de skillträd, de skillträd som man har till förfogande. Mind, body, summoning, olika sorters vapen och hacking och rigging som jag och Victor ägnar oss åt. Och det är ju ingen... Man behöver inte känna att man behöver committa till en enda sak, utan det är helt fritt att svårt att ha nya poäng var du vill utrusta dem inom. Och det kan vara ganska bra att blanda, att inte bara förbättra sig med olika skjutvapen, utan till exempel om vi tar boddar som exempel, kan man ju göra... Alltså, du kan ju utrusta dig för att din karaktär ska få mer liv, kunna ta mer stryk, kunna bli mer agil och alla såna här saker som man inte får glömma bort att... Måste ju verkligen utrusta en bra kämpe. Demolish kan ju då utrusta att ge min karaktär möjligheten att dra ner väggar. Och så här. Lockpicking tycker jag är himla praktiskt. Jag tar faktiskt och belönar mig själv med förmågan att kunna bryta upp lite lås. Mm. När du inte har en högteknologisk dörr att hacka. Exakt. Och vi kommer säkert stöta på både det ena och det andra. Jag frågar om jag ska rösta upp mig här. Ja, men man får ju verkligen se till att uppdragen blir snabbt väldigt svåra. De räknar med att du använder dina pengar och dina skillträd mellan varje uppdrag för att utrusta din kämpe liksom. Så vi får lite pengar här också som man kan använda för att rusta sig med, såklart. Kanske ta och köpa ett nytt, en ny puffra. Det är ju alltid roligt att få leka med. Jag tror jag ska spara mina skillpoints för att nästa i hacking och shotgun
som jag kör på kostar 7. Ja. Så jag tror jag sparar mina faktiskt. Jag tar och säljer lite strunt här som jag inte vill ha. Men jag tar en titt på nästa uppdrag då under tid. Ja. Absolut. Så jag köper en ny puffra här. Åh, den tar vi. Sa polisen. Vad kör du på, maskingevär eller? Ja, assault rifles. Jag brukar ju vara en pistolkille annars. En enkel puffra liksom. Men jag gillar i det här att man känner sig att man verkligen kan ge sig in i strid. Tänker man enkla pistoler, det har ju väldigt bra träffsäkerhet och ofta väldigt hög chans att bli critical hits. Automatic, eller ja, maskingevär har väl lite bättre range ofta, så som jag förstått det, och lite mer liksom, ja, pålitlig damage output. Att det, pistolen har ofta ett ganska stort spann, så att de kan göra allting från 2 till 12 liksom. Medan maskingevären kanske ligger mer stadigt på att de alltid gör 8 liksom. Så att det gör aldrig de här superhöga siffrorna, men är alltid pålitligt liksom. Så man slipper lämna allt för mycket till turen. För det är ett sånt här spel, så kommer man ändå vara i ett läge där man behöver mycket tur med på sin sida. Så är det ju. Det är mycket tärningskast som pågår i den här typen av spel. Men det är också en charm av det, att det är du kan gå så långt du kan med smarta taktiker och så. Det kommer ta dig långt, men kommer också behöva en hel del tur. Ready when you are, old chummer. Mm. Det verkar som att vi ska använda hacking skills till nästa uppdrag. Nu får du... Nej, tyvärr. Det verkar som att vi ska leja någon annan. Ja, just det. Det här minns jag. Så det här har du kört innan? Ja, som sagt. Jag har ju tjuvkikat lite på de uppdragen. Nu får du bära mig till seger. Så vi har en tjej som heter Jane som är vår hacker, som också vi ska byta oss in och sno lite info från de här Dragon Slayers och ta reda på hur fasen de kan vara så jäkla organiserade. Det här uppdraget misslyckades jag faktiskt på första gången jag spelade det själv, och jag ska förklara exakt vad jag gjorde fel. Väldigt enkelt kan det verka. De här låta mig göra det. Ja, men du, de här turretsen vi har här är riktigt irriterande. De gör enorm skada och de är svåra att ha ihjäl för att de har riktigt mycket armor. Men en person som kan hacking kan hacka dem på avstånd och stänga ner dem på avstånd. You're up, okay. Victor. Jag tar lite skydd här borta medans you go do your thing. Okej, men ifall jag tar fram Jane då. Ja. Jag antar det är Jane som är mest skillad, ja, av oss två. Du ser ju vad hon har för chans att pricka liksom. Ju närmare du kommer, desto större chans har du. Jag tror att hacking aldrig kan gå över 75% träffsäkerhet, av vad jag har märkt. Okej. Okay. Där hade du tur. Missade han dig. Jäklar. Ja. Kan jag? Ja. Okej. Okay. Hackar du med Wargarble här, eller? Det är Data Spike, antar jag. Nej, men den vanliga hacking-attacken är precis den första du har. Ah, ja. Går alldeles utmärkt. Okay. Då ska vi se. Ja. Coolt. Och han hade ett hitpoint kvar. Och nu tar han honom med Jane också, så blir det nog alldeles utmärkt om vi träffar. Ja visst. Sen kanske vi kan ta och vänta till nästa turn. Jag skulle vilja att du kommer och hackar upp den här dörren här också, här nere jag befinner mig. Okay. Så ska jag förbereda dig på att det kommer vara skurkar på andra sidan. Men om jag placerar min karaktär här. Eller okej, okay, så det finns inga skurkar här ute nu? Inte som jag vet om. Okej. Okay. Men lita inte på mig allt för mycket. Ska vi se, hacking. Ja. Drek, Dragon Slayers. Vi ska se, det kan se som att vi låter dem komma till oss. Mm. Står rätt bra bakom väggen här. Aj, han missar. Då ska vi se, hur vill du göra nej, det här? Nej. Oh, har jag dejta. Så vill jag. Jag tar och... Ska vi ta han med
svärdet först här. Jag tar honom. Ja, du får göra det. Rappapapam. Det gick ganska så bra. Han med skjutvapen på andra sidan kommer antingen behöva springa ut eller försöka skjuta genom väggen. Så att... Jag gör med Jane här bakom containern. Ja, för Jane är ganska ömtålig. Vi vill ju faktiskt gärna skydda henne. Oj, nu kommer fler där uppe, du. Åh, nej. Nu är vi lite jobbigt läge här. Men då får hon ställa sig här. Jag ser vad jag kan göra här uppe med den här rackan också. Ställer jag mig nog här. Nej, jag fick inte ihjäl honom. Fan också, det var dumt. Vänta. Nu ska vi se. Jag kan ju prova. Nej, det gick inte. Missade? Ja. Han träffade mig, men jag har lyckligtvis body armor. Men den är snart slut här. Jag kommer behöva ladda om snart också. Va, sen jag har någon bakom mig också ju. Ja, nu blev du flankad. Ja. Pröva med en hacking skill för att stanna honom kanske. Kan man skippa en tur? Ja, du klickar på här uppe på pilen. Bredvid porträttet. Ah, okej. Okay. Där var gick min arm åt skogen. Som det är nu så vet jag inte om vi har något sätt att hela våra skadade karaktärer. Så man vill vara väldigt försiktig med hur mycket skada man tar. Mm. 50% chans. Ja, jag fick honom. Okay, jag fick honom. Nu är det nog bara... Då kan jag... Men, ja, jag James tar. Skulle kunna angripa honom också. Med... vanlig hacking delta. Hon kan ju använda blackout också. Fast han har bara 3 kvar. Jag tror att den skadar väl 3, den som hon har. Ja, det är sant. Den borde ha ganska bra chans att träffa där från data spike. Ja, som sagt. Hacking, yes. Hacking är väldigt användbart även i strid. Vad är det nästa? Här fram. Om du tittar på där jag springer nu. Jag springer, nej, det är det. Här, jag springer upp och ställer mig här. Här uppe är en punkt, en dator där vi ska göra intrång. Okay. Så om du eller Jane kommer hit och du ser att det är en turret där, den kommer vi behöva göra någonting åt. Mm. Jag ställer Jane. Om jag tar och genar genom det rummet där de kom ut från, kanske, nej. Jo, för du skulle kunna öppna dörren här. Så det... jag ser ingen panel på andra sidan. Spring upp exakt samma väg där vi är. För jag tror det är inga fiender här nu. Nej. Ska jag ta turreten först då? Med min karaktär. Ja, exakt. Om War Garble tar turret. Och det är 2 turrets du. Ja. Men jag står bakom lådan här så länge. Jag passar på att ladda om mitt vapen också. Nej. Synd. Nej, men jag tar datorn då med henne. Ja. Och här uppe är en punkt där vi kan luta också. Okej. Okay. Så måste vi stanna här och vänta på att den ska ta intrång i datorn. Du, jag springer upp och lutar här medan jag väntar på att du ska ta hand om turretsen. Jag skulle okay. kunna ställa mig och skjuta på, men det tar alldeles för lång tid. Jag slösar väldigt mycket ammo på det. Men jag kan ställa mig här vid tunneln och det verkar vara skitbra. Ja. Hacka den närmsta, antar jag. Den kommer jag störst chans för att... Ja. Missade. Nej! Du, nu sitter du lite i klistret. Japp. Men Jane kan också, kanske. Ja, precis. Frågan är vad jag ska ställa henne. Om jag ställer henne men, här. Om då. Du ställer bakom lådan där tror jag är ganska säker. Exakt. För ja. Att den är ganska dåligt skottläge på henne där. Men det är som sagt, det är så användbart med hacking att hacking inte behöver line of sight. Nej! Fan. Det är typ 75% chans. Oj då! Åh, nej. Okej. Okay. Vad du ska komma ihåg är att hundarna är immuna mot hacking. Du kan inte använda dina hacking-attacker på dem. Okay. Så där blir det skjutvapen som gäller. Jag antar att de är liksom inte teknologiskt baserade. Så att de behöver inte bli... De är liksom ingen farlig hackade. Jag tar och kallar ut min lilla drönare här också. Han kan säkert hjälpa oss. Mm, om inte annat kan han vara en liten meat shield.
Men jag tar den hunden som jag har skottläge på. Den som är till vänster om Jane här. Närmast dig, ja. Ja, då tar jag och skjuter den andra. Ska vi se. Nej, men lägg. Okej, men då tar jag den. Så, jag tar den. För jag kanske tänker, vi kanske vill ta ut hundarna först i och med att de kan inte hacka. Men kanske att du använder hacking skills för att stunna någon av de andra som inte kommer så nära. För svärdskillarna skadar en hel del alltså, om de får chansen att attackera. Ja. Oj, den här hunden slickades ut i skrevet. Men Jane, jag kan ju göra, jag kan ju få bort henne därifrån i alla fall. Och sen prova. Nej, data spike är ju ingen idé att jag provar. Vad har du för hit chans på turreten? 16%. Ah, okej, okay, det är inte ens värt. Om du försöker testa att stunna någon av de cutter som här borta, har du någon chans att träffa dem? 3%. Nej, okej, okay, det är bara... Du kan ju lika gärna attackera. Nej, jag tar det på turreten. Ja. Såklart. Ja. Oj, attans. Jag blev riktigt manglad av turreten. Ja, de kan gärna få attackera min robot där, för den klarar ju ganska mycket stryk. Frågan är ju ifall jag ska springa över. Nej, det ska jag inte. Jag får backa. Du, jag tar hunden. Nej, jag tar ju faktiskt svärdskillen från skadet. Jag ställer mig här istället. Och jag måste backa bak med min karaktär här. Men hunden kan jag ta härifrån. Nej. Han är ju immun. Ja, jag råkade tagga honom med för min turret attackerar. Men jag tror jag kan ta katter under 50%, så... Nej. Ja, bra. De attackerar. Ja, där dog han dock. Mm. Okej. Nu ska vi se. Jag kan egentligen... Jag skjuter på hunden. Om jag tar ut hunden här. Okej. Så. Kan du stunna... Cutter. Jag har 40% på cutter, men jag har 75% på turreten. Ja, men ta turreten, för den skadas. Ja. För cuttern kommer ändå behöva springa för att attackera. Bra, där träffar han. Ja. Cuttern kommer ändå behöva wasta sina turns för att komma fram. Så att han är ingen fara för nästa turn, tror jag. Jag tror inte han... Yeah. Vänta, jag backar med Jane. Ja, för han kommer... Det är bra, för då kommer inte han kunna springa fram och attackera samma turn. Oh, där är loot också. Jag tar den sen. Ja, jag skyddar henne först och främst. Okej. All right. Jag har 73% på katten här, för jag tar skjuta honom. Ja, det var en träff. Baff. Nice. Ja, då är det bara de här jäkla turretsen. Turretserna. Serna. Well. Har Jane chans på den? Jag kan ju ta och loota det först. Ja. Oh, byxor. Kul. Fick du byxor? Jag fick någonting som heter Trid Projector. Ja, jag fick ett par byxor. Ja, men som sagt, loot, alla får loot, men det är inte säkert. Det är, liksom, det är lite random vad som ges ut, helt enkelt. Sen får hon backa till, eller ställa sig bakom väggen igen. Aj, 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 aj. Ja, du lever än. Men vänta, de är inte immuna mot vanliga skott, va? Nej, men de har en armor på 7 som du ser. Ja, okej, okay, så jag måste penetrera den först. Ja, så att det är liksom inte ens, man slösar så jäkla mycket ammo på det, det är knappt värt. Ja, nu fick vi ena där i alla fall. Jag springer fram och ställer mig här och väntar på att du ska... Då är det bara att försöka få ihjäl den andra också. Ja. Oh. Ja, jag stannar här och väntar på att ni ska få ha ihjäl den där. Jag har ju inget bra ställe att gömma mig. Nej, men bara bomba på hacks med bägge karaktärerna så vi får ner den där. Ja. Okej, okay, jag gör en YOLO då. Ställa mig där. Oh my god. Hack. Ja, och så fram med Jane nu. Samma sak med Jane. Nu är det bara YOLO strats. Det här, så här ska man absolut inte spela spel. Absolut det kommer, det här kommer bite you on the ass, men kom igen. Ja. Vänta, han har ett HP kvar. Nej, det har han inte. Okay. Han är gone. Okej, okay, då springer vi upp. Du ser att det är en annan hackingpunkt här. Ja. Vänta, var det? Där är en dörr. Där kommer de antagligen utifrån sen. Kan jag springa med henne hit?
Han får ställa sig och vakta. Jag ställer mig här och tar och laddar om. Because jag tror att det kommer börja hända grejer nu. Eller vänta, nu ska vi se. Ja. Ja. Så. Tar du och hackar med Jane, eller? Ja. Ja. There we go. Port is open. Sifting down. Hurry up. A bunch of these drackheads to... Mm-hmm. All right. Var är de här då? Ser du fiender någonstans? Nej. Okej. Okay. Ja, vi väntar väl. Jag ändrar min turn. Ja. Hack in två turns. Du, här nere kommer bakom oss, ja. Ja. Och hundar också. De har skjutvapen båda två. Du, jag kommer att kasta en granat. Okej, okay. Kastar du in då? På de den två, kan du ta hunden som är närmast oss? Det kan jag nog, 80%. Nice, ja. Då kör en granat på de här två. Springer du vägen? Ah, de blir skadade fyra, de två. En dog va, eller? Kanske, eller om han bara står i Fog of War, jag vet inte. Ska Jane hitta på någonting eller? Hon är ganska skadad. Om hon dör så är det mission over. Ja. I'm pretty sure this is what we're looking for. Okej, det var den sista hackpunkten. Så nu behöver vi bara överleva här, och ta oss härifrån. Escape or defeat the remaining enemies. Vad ska vi satsa på? Jag tror vi måste fly från dem. Eller nej, vi måste döda dem. Det måste vi. Ja, okej. Jag kan ju ta en jag måste ladda om. Vänta, jag har fortfarande en tur, ja. Kan du inte skjuta han som är närmast Jane där? Oh, nej! Okej. Okay. Men Jane måste springa iväg i alla fall. Kan inte Jane attackera honom och så dör jag hunden? För jag har 100% chans på hunden, så hunden kommer dö. 75% chans på hack. Okej, okay, 2 hitpoints. Ja, ta honom. Men ifall denna missar... Ja, vi kör. YOLO. Ja. Okej. Okay, ja. Då tar jag hunden här nu. Jag kör hunden bara. YOLO. Gött. Åh, han missade mig. Fast det var gött. Då tar jag honom nu. Oh, ja. HS. Oj. Death Twitch. Okej, okay, så utgången är där vi började, va? Ja. Ja, men rusha då bara. Löp över Jane. Jag tror att Jane är den enda som faktiskt måste evakueras. Jaha, okej. Okay. Ja, vi får göra så här. Enemy's turn. Nej, gud. Det är en hund bara. Hunden kan jag ta, men det är en soldat två soldater ute också. Två? Ja. Ja, där. Nej, förlåt. En hund och en... Men okej, okay, vi väntar, för han har ju svärd. Han kommer behöva springa fram. Okej. Okay. Då kan Jane springa fram. Plocka bort... Ja, exakt. Exakt. Jättebra. Jag springer efter en bit med vakta Jane. Mm, okej. Okay. Så. Men då flankar jag då. Eller, de kommer... Oh. Spring upp, ja. Flytta upp. Jag kan dra en granat på dem. Okej. Okay. Men flytta bort din gubbe så att du inte blir... Absolut. Ställa mig bakom en container här. Så drar jag en frag out här. Jane ställer sig bakom. Frag out! Pang, hunden dog, han blev skadad. Nu har jag inga fler granater. Jag kanske kommer dö nu. Om han hugger mig. Ja. Jag är död. Sen. Men ut med Jane bara. Ja. I have died for the greater good om Jane kommer undan. Okej, jag tar Jane först. Ja. Hon får ställa sig där. Och jag ställer mig då här. Åh nej, vänta. Okej, jag kan ladda om också. Skitbra. Okej, okay. Hade jag 3 turns? Oh. Kan du dra ut Jane eller? Bara ta henne till punkten det där. Det kan jag göra. Jag tror att det ska räcka.
Tydligen inte. Men då gör vi så. There we go. Let's scram. Och det där, kära barn, är hur man kan eller inte kan spela Shadowrun Boston Lockdown, som släpps på Steam den 28 april. Fantastiskt grymt turbaserat RPG och riktigt rolig co-op-upplevelse. Så att med fördel så spelar det tillsammans med en kompis. Så som jag och Wargarble har gett oss ut i strid här på de smutsiga gatorna. Tack för att ni tittade.